Hemlighet för mig, eller jag tror att det är så för alla, det är att göra platsen till sin, att verkligen utforska världen och att djupdyka i omgivningen. Och man kan ju hitta sinlighet i liten skala och stor skala, men på något vis, det är ju vissa miljöer som kanske frammanar sinlighet. Här i Lund så finns ju höjdskillnader i staden, det är ju väldigt intressant egentligen. Och kanske också det som inte finns som man skulle kunna tillföra, det finns inte så mycket vatten. Så det skulle vara jättehärligt att jobba med vatten, liksom kanske mer aktivt också.